Nu hörni, så ska det handla om mat och hårdrock. För det är faktiskt så att det där hör ihop på ett väldigt, väldigt härligt sätt. Åtminstone om man frågar Peter Ivers från hårdrocksbandet In Flames och även kocken Kristoffer Holmström. Hur mår ni? Jättebra. Bra. Ja, mår du? Jag mår bra. Alltså det är fint väder, bra gäster, god mat. Man kan inte ha det bättre. Nej, det kan inte bli mycket bättre. Men hörni, vi ska prata. Ni har kommit ut med den här boken som handlar, den heter A Tale of Meat and Metal. Och för er som inte vet, In Flames, ni ska föra det sen. Det är ett hårdrocksband och ett ganska framgångsrikt sådant får vi säga också. Och du jobbar på restaurangen. Jajamän, det stämmer bra. Alltså, kött och hårdrock. Varför är det en så bra kombo? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag tror väl att någonstans så tycker alla om hårdrock. Ja. Och de allra flesta gillar kött. Eller ja, nu kanske jag så här skrämmer en hel värld här. Men de allra flesta gillar kött, tycker jag. Och då tror jag det handlar om att det kombineras. Det passar ihop väldigt, väldigt bra. Ja, men det låter bra. Jag gillar också musik på när jag lagar mat, när jag grillade igår. Men alltså, det är många som grillar just nu, den här tiden på året såklart. Ja. Och när det är sånt här väder också. Alltså, hur ska en bra burgare se ut? Bra råvaror, bra stek, bra kött framförallt. Kött och brödet är ju det viktigaste. Ja. Högrev pratar ju många om. Ja, det är det vi har här idag. Ja. Amerikanskt högrev. Ja. Och ska man göra en rejäl rackare eller ska man göra tycker en tunn? Det tycker du? Ja. Mer kött desto bättre. Det är så, ja. Det är bra, det är ett bra ordspråk. Och sen tänkte jag också på att grilla, det beror ju på hur man vill ha den. Vill man ha den medium eller vill man ha den rare eller hur man nu vill ha den? Vad tycker du? Jag tycker medium. Tycker jag är bra. Det har jag lärt mig nästan av Koffe här då, som den blir godast då. Jag tycker att det kommer fram, så ska den vara med eller well done, så blir det lite för torrt och du får inte fram de här goda köttsaften på samma sätt. Och så kan man trycka lite på den och känna, är det så? Hur ska det kännas då när den är medium då? Oh, det finns många olika knep. Det finns näsa och det finns fingerknep. Okej. Okay. Ja. Termometer tycker jag är det bästa faktiskt. Det är alltid rätt. Precis. Ja, men du, vad bra. Alltså, det var ju rätt kul för att Kristoffer, ska ni veta, han checkade in både kött och majonnäs och allting sånt på flyget. Så det var som dina små bebisar när du åkte i morse. Faktiskt. Ja. Du åkte inte fast i tullen i alla fall. Nej, det var inrikes, så att det är bra. Men du ska sätta igång grillen nu, Kristoffer. Och Peter och jag, vi ska prata hårdrock och mat om en liten stund. Jajamän. Nu, hörni, så ska vi prata om mat. Kristoffer håller på att göra mat här alldeles strax. Men innan vi ska avnjuta den där så tänkte jag ta ett snack med Peter Ives, alltså från In Flames, som turnerat världen över ett tag och sålt miljontals skivor. Ska vi börja med att lyssna lite på hur In Flames låter? Det tycker jag absolut. Ja, men då gör vi det. Ja. Se om vi är med här. Ja, så där låter det när ni turnerar världen över. Men även när man står på scen så blir man ju hungrig förr eller senare, eller hur? Alltid. Ja, och har mat alltid varit en stor del av ditt liv? Förutom att man måste äta såklart. Men liksom det började väl kanske mest när jag fick barn och sådär. Ja. Innan var det mest så här snabbmakaroner och du vet, värma köttbullarna med kokvattnet och sånt där. Men sen när jag fick barn så insåg jag att det är roligt med en allsidig kost och det är roligt att liksom grotta ner sig i det. Äta bra också. Äta bra, bra råvaror och vet, ekologisk mat och allt det här. Va? Det är viktigt. Och du och din bankkollega Björn Gelott, ni öppnade en restaurang för ett tag sedan som ligger i Göteborg. Och det räckte inte med det, för sen så kommer den här boken också. A Tale of Meat and Metal. Exakt. Ja, det är väldigt både rolig och nyttig läsning måste jag säga. Ja. För att dels så kan man få veta, till exempel, vad ska man äta till Rush, den klassiska hårdrockstrion. Mm. Vad tycker du, vad ska man äta till Rush? Ja, så är du hos oss så ska du äta den klassiska In Flames-burgaren helt enkelt. Då. Den som vi har haft med oss sen ganska tidig start. Då. En lite starkare börja med egenpicklad jalapeno. Vi ska smaka på den sen. Jaha. Eller så tar du en klassisk 21-12-burgare, kanske ännu bättre då. Vi döpte ju istället restaurangen 21-12 på grund av att vi gillar Rush då. De släppte en platta på 70-talet som hette då 21-12. Ja. Som framtidsutopi om ett liv utan musik. Som kände det här är perfekt namn för vår restaurang då. Iron Maiden då? Ja, det är Seven Son of Seven Son var lite för långt för att starta restaurang på det. Men ja, det fanns där också i tankarna. Men du, varför hör kött och hårdrock ihop då? Ja, det är ju det. Det är ju en bra fråga faktiskt. Jag har funderat lite också. Är det sådär macho-grej eller vad? Nej, jag tror att man ska bryta ner det kring att om man tittar lite grann på vår restaurang på 21-12 där så har vi ju ett väldigt blandat klientel. Vi har ju folk som ser ut som jag, jeans och t-shirt och folk som kommer lite dyra kavajer och kostymer och jobbar med alla möjliga olika saker. Och alla har två saker gemensamt. De gillar mat och de gillar den musiken vi spelar på restaurangen. Vilket är lite AC/DC, lite Van Halen, lite Whitesnake, lite så här
gammal skön musik som, och det känns som att alla uppskattar det. Så jag tror att det är där nyckeln ligger, att alla är hårdrockare egentligen. Ja, ja, det finns en hårdrockare i oss alla. Precis. Ja. Men märker du det också när, alltså, på de som kommer till era konserter? Är det en blandad... Det är inte bara de som du själv som har långt hår? Eller finns det liksom även som ser ut som jag kanske? Eller definitivt. Ja. Ja, nu för tiden så är det väldigt blandat. Och det är ganska skönt också, så för att när jag växte upp så var det liksom... Du var hårdrockare eller syntare. Ja. Och såg ut därefter också då. Men nu så kan man se ut hur som helst. Och det går ut andra hållet också. Jag lyssnar inte bara på hårdrock, utan jag älskar ju Simon & Garfunkel eller Pavarotti eller Tom Jones eller Iron Maiden. Så det är bra musik helt enkelt. Precis, för det är sant. För där känner jag igen mig väldigt mycket. Jag var varken eller på något sätt, även om jag kunde gilla och fortfarande gilla hårdrock och även syntmusik. Och då var det väldigt polariserat. Gillade du liksom 60-talsmusik mitt i allt det där? Om vad hörde man hemma då liksom? Det var inte... Det är ganska intressant. Nu är det accepterat att vara så, tror jag, och det är väldigt härligt. Men du, när du är ute på, alltså, sen är det ju så att så har ju såklart dina hårdrocksstjärnekollegor fått nys om den här restaurangen och även att ni gillar såklart, mat och så. Ja, absolut. Vi ska få se lite bilder om vi inte har fått göra det än på klassiska rockstjärnor som har kommit in och käkat hos sig. Vi ska se vad vi får fram här. Det är ju, det finns till exempel, det finns ju en underbar story om Marilyn Manson till exempel som kom in. Ja, den var rätt skön faktiskt. Ja. Han kom in och jag vet folk runt kring hans management, alla freakade ut. Nu kommer Marilyn snart. Och jag tog emot honom och de satte sig ner, han och hans gäng, och han sa, jag är inte så hungrig, men jag vill ha en halv burgare. En halv hamburgare? Och Koffe, vår köksmästare som stod i köket, okej, men jag fixar det, inga problem. Så kom den ut, han käkade och bara, fan, den här var grymt god, alltså. Kan jag få andra halvan? Och så åt han den också och var supernöjd då. Det fick han. Ja, det är roligt. Ja, men det är ju ett ställe som... Nu har vi lite bilder, där har vi Slash till exempel. Ja, precis, ja. Och, liksom, och här har vi, vilka har vi här? Iron Maiden. Maiden har vi såklart här, ja, precis. Ja, med Metallica. Vilket, men är det bilder från restaurangen eller när ni har träffats ute på vägen? Nej, detta är det vi har turnerat tillsammans. Ja. Där har vi Gene Simmons då. Från Kiss, ja, precis. Och även när de stannar i Sverige så brukar de... Så kommer de över till oss då, många av dem. Och det är det som är härligt, för att hela tanken från början var just då, som boken beskriver också väldigt bra, var just det här att vi... När vi är ute på turné så och spelningen är över och vet, klockan är mycket. Och nu för tiden så är man inte så sugen på det här högljudda stället. Utan jag vill ha en lugn typ hotellbar med bra utbud av mat och dryck. Va? Och då vill vi skapa det stället i Göteborg då för våra kollegor när de är här. Då. Så att ofta kommer de över och så dricker vi lite öl och käkar gott och umgås och lyssnar på Van Halen. Ja, och sen stöter ni på varandra på vägarna också. Precis, ja. Men du, är det viktigt för dig att äta bra, alltså bra mat är ju lätt att säga, men alltså ekologiskt, alltså bryr du dig om vad du stoppar i magen så att säga? Ja, det gör jag. Det är mycket sånt som har kommit då senare åren kan man säga. Då. Men jag har 3 barn och jag tycker det är viktigt att de får äta bra grejer och lära sig från början vad som är bra. Så att, ja, definitivt. Jag såg en ganska intressant grej här. Det var någon som sa att ekologisk mat är så dyr. Mm. Jag tror inte det är så. Jag tror att det är, vanlig mat är billig. Så att det är egentligen så det ska kosta. Och det är ju synd att man kanske inte har råd att äta bra. Det kanske borde subventioneras lite grann. Och ju fler som köper, desto billigare kanske det blir. Ja, jag hoppas på det i alla fall. Ja. Men du, In Flames då. Vi ska se om, är burgarna klara, Kristoffer, eller? Nej. Ja, ska vi, du får gärna komma och servera oss. Så ska jag bara fråga dig också lite grann. In Flames, jag vet att ni har varit nere och spelat in en platta i klassiska Hansa-studion i Berlin. Ja. Och ni är mycket ute på vägarna. Och så här. Alltså, ni tillhör ju liksom en maskin på något sätt. Ni bara blir ju större och större på något sätt. Ja, de säger det. Ja. Nej, men hur är det? Är det fortfarande lika roligt? Ja, det är det. Absolut. Och hur går det att kombinera om man har 3 barn till exempel och är ute på långa turnéer och sådär? Ja, jag vet inte riktigt hur vi gör det. Vi har ju barn allesammans och... Det är nu för tiden så är det lite enklare när man har Skype och möjlighet att köra videosamtal och prata med familjen hemma. Det var ju värre kanske när vi började, när man ringde collect call från USA när som helst. Va? Men nej, jag tycker det funkar bra. Förstående fruar. Tack, klassisk 21-12-burgare med tryffelmajonäs. Och tryffelmajonäs? Så har vi In Flames-burgare med chipotle-majo och lite picklad chili och jalapenos. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Och lite du. Metal-glazed chipotle Daniels, som sig bör. Ska du få lite bestick också? Ja, det är bra. Men du, gillar du burgare själv? Alltså, ja, jag älskar burgare. Ja. Men det är också något som vi har sagt, att en burgare, det finns så många olika varianter. Tackar. Jag vet att det nästan har blivit en trend nästan då i Sverige och runt om att äta burgare. Och jag tror att det man ska komma ihåg är att använda en riktigt bra råvara. Och så kan du ha, en burgare kan vara så mycket mer än en fryst 90-gammare. Liksom. Ja. Du kan skapa en otroligt kvalitativ rätt på det. Och det är det vi har gjort på 2112. Då. Vi har ju 15-16 olika burgare som vi har och vi roterar lite grann. Så det är fantastiskt. Nu så faller domen här, Kristoffer. Och Peter. Mm.
Jag bara hör liksom Deep Purple, men jag bara hör musiken. Vad kommer, ja. Jättegott verkligen. Men vad gäller nu då? Förutom, när är ni på vägarna igen eller vad gäller för bandet? Vi spelar i Stockholm och Göteborg i höst. Jag tror det är 6 respektive 8 november. Och så släpper vi ny skiva då, Siren Charms, 5 september. Mm. Så att, det är det vi gör. Så åker vi ut och så har vi då fantastisk personal i restaurangen hemma som vi har daglig kontakt med var vi än är. Liksom. Ja. Men de sköter ju det här stället med bravur. Utan dem hade vi inte kunnat göra det. Vi hade en vision som de hjälpte oss att förverkliga. Då är frågan så här. Skulle du vilja läsa en bok om vad som passar att äta till syntmusik eller till 60-talsmusik? Ja. Eller? men det är väl det återigen. Då får man rannsaka sig själv lite grann och tänka det. Att man ska inte liksom... hårdrock, nej, utan ta till sig det, anamma det. Och så, det finns ju väldigt mycket unika historier berättade i boken om vad jag och Björn gör på vägarna, vad vi äter. Det finns mycket roliga recept, både från restaurangen och från våra privata kök. Då, så det är jättekul. Du, tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Och hälsa Björn också, ska jag som att du kunde vara med oss idag. Och ha en trevlig sommar då. Detsamma. Alltså, ta inte bort det här, för det ska ätas upp. Det säger jag bara. Ner det. Ja, jag ska göra det. Sköt om dig.